Bakteriologins genombrott i slutet på 1800-talet, det får enorma konsekvenser för sjukvården. Alltså även om man redan under 1600-talet hade kunnat se större bakterier i enkla mikroskop, så var det inte förrän i slutet på 1800-talet som forskare som Louis Pasteur och Robert Koch kunde bevisa att sjukdomar berodde på bakterieinfektioner och att man kunde också beskriva bakterierna bättre. Och det här gjorde ju att man kunde börja fokusera på att helt enkelt ta koll på bakterier. Och det kunde ju ske både i form av att man till exempel kunde skapa sterila operationsrum genom att man använde sig av medel som var bakteriedödande, som alkohol eller karbol till exempel. Men det kunde också innebära att man förstod att fanns en vits att tvätta händer till exempel, eller att man rengjorde instrument. Kunskapen om bakterier gjorde också att man kunde ta fram nya vaccin. Det första vaccinet som man brukar prata om, det är smittkoppsvaccinet som man tar fram redan i slutet på 1700-talet. Men det skiljer sig lite grann för att det är mer en praktisk upptäckt. Alltså man upptäcker att personer som har haft kokoppor inte blir sjuka i smittkoppor. Och så börjar man då smitta ner personer med kokoppor för att få ett skydd mot smittkoppor. Men man förstår inte riktigt varför det blir som det blir. Utan det här är först i slutet på 1800-talet som man kan, genom att beskriva bakterier, också förstå sig på dem på ett helt annat sätt. Och det är också genom det här arbetet som man så småningom tar fram ännu bättre sätt att döda bakterier genom antibiotika. Och sådana upptäckter görs alltså under 1930 och 1940-talet i form av sulfa och penicillin. Och det i sin tur revolutionerar sjukvården en gång till. Men genom att göra de här upptäckterna kring bakterier och genom att det här bakteriologiska genombrottet sker i slutet på 1800-talet, då kan man också stänga dörren till humoralpatologin och de gamla metoderna om balans i kroppens vätskor och kräkningar och sådana metoder.